kanske ni tror att det här är någon Lego-reklam. Men det är det icke! Det är vlogg 18 som vi kör på. Jag tittar här. Sist så stod det vlogg 17 här. Jag har varit inte hjälpt av den minsta. Men den här vloggen kommer börja med lite Lego-bygge. Som är det bästa jag och Daniel vet. Det är därför vi är här. Ja, det är därför vi är här. Vi filmar lite grann också, men det är ett ont måste. Som vi brukar säga i branschen. Vad gör du, Jesper? Jag fixar till vignetten till Filmspång, eller intro som man också kan säga. Det kommer bli skitcoolt. Jag tror typ att det är klart nu. Kolla! Vi får se hur det kan tänkas bli. Nästan som Hollywood. Det är inte så pjåkigt. Filmspång, it's the shit. Ja. Och musiken har ju Daniel komponerat och spelat in. Väldigt tjusigt. Det här blir bra. Så det kommer vi ha innan... Ja, det såg ni säkert innan den här vloggen. Eller hur? Mm. Sen lägger vi dit. Men nu fick ni se när vi jobbar med den också. Skitbra! I tisdag så hade vi våra kollegor från Hörnan här som fick lära sig att animera lite med stop motion inför sommaren då vi ska följa med husvagnen och köra lite stop motion med Lego och sådär. Nu håller vi på och plockar i ordning. Vi hade ju tänkt att vi skulle filma då, men vi hade så jäkla kul med att animera så vi glömde helt bort det. Men nu så kommer våra filmer som vi gjorde då. Den här terminen över. Och jäklar vad kul det har haft Daniel och jag. Byggt upp det här projektet från ingenting och kommit igång med att jobba med lite ungdomsgrupper. Sista gänget kommer om en halvtimme nu. Så kör vi 2 timmar.
Sen är det semester för min del. Jag drar iväg på en tågluff runt om i Europa och är tillbaka igen om 3 veckor. Och då kommer jag vara med mina kollegor på Hörnan och åka runt med husvagnen Hörnan on Tour, där vi kommer animera med Lego och sådär. Och det är en sorgens dag idag, för min härliga och trevliga och goa kollega Daniel slutar idag. Det är hans sista dag här på Filmspång, vilket är väldigt sorgligt. Eller hur, Daniel? Ja, jag har försökt hålla tillbaka tårarna så gott det går. Ja, jag med. Det är sorgligt, men Daniel kommer vara med lite i sommar, några veckor, när vi är med Hörnan. Och han är ju det givna valet som vikarie om jag skulle bli sjuk. Och han börjar jobba som biografmaskinist på bion när det finns bång. Så då får ni träffa honom där. Och applådera när filmen är slut, eller klaga om det blir dåligt. Kommer aldrig bli dåligt. Kommer aldrig bli dåligt. Nej. Filmen kan ju vara dålig. Ja, men det är inte mitt fel. Nej, precis. Du kan ju vägra starta filmen om den är dålig. Ja, men det kan jag göra. Om du har sett den innan. Ja, för allmänhetens skull. Ja. Ja. Men var det allt vi skulle säga nu, eller? Ja, det var ju terminen slut. När kommer vi tillbaka? Ja, det var en bra fråga. Ja. Vi drar ju igång efter sommarlovet. Och då kan man ju, redan nu så kan man ju förresten anmäla sig på kommunens hemsida. Gå in på kulturskolans sida och där finns det länkar för att fylla i. Det vore ju jättekul om vi blir ett stort jäkla gäng som fyller upp alla tider. Och blir det massor med folk, då kanske Daniel kan komma tillbaka och jobba lite. Vi hoppas på det. Vi hoppas på det. Det vore ju drömmen alltså. Jajamensan. Ja, annars var det allt för den här gången. Mm. Tackar för oss. Det är snart för semester. Och Daniel visade sin vänstra tumme här för några vloggar sedan. Jag tror vi kan tjata på honom och få se den högra också, eller? Han är lite blyg, han. Ja, där. Ja, det blir tummen ner då, den sista dagen. Det är ju tummen ner men upp. Ja, det har varit jäkligt kul i alla fall. Ja. Vilket långt avslut det vart, men det får bli så i den här gången. Ja, det är ju mycket att smälta. Det är ju en vlogg för nästan, vi börjar januari, va? Ja. Så det är ju några månader nu vi har påbyggt det här. Ja. Så då kan man ta sig lite tid. Resa. Mycket frustration, men jäkligt mycket glädje och skratt. Mm, vi har skrattat en hel del. Och det såg ni kanske i bloopersen när vi släppte i måndag, sa Kan ni kolla på den? Det ligger ju här strax bredvid det här klippet på YouTube. Ja, det är få funnit att ha haft så här roligt jobb. Ja, det är helt sjukt. Och sen att vi har fått bygga så mycket Lego. Ja. Vilket vi brinner för. Eller hur? Ja, vi har haft så roligt. Ja. Ja. Det är ju Legoland som gäller nästa termin, känner jag. Ja, en studieresa dit. Ja. Det får vi satsa på nästa gång. Ja, det finns inte mer att säga. Ja. Tack så jättemycket för att ni har kollat och hoppas vi ses i höst. Kanske att vi kan filma en vlogg när vi är ute med husvagn i sommar. Vi satsar på det i alla fall, får vi se. Ja. Men nu är det snart semester. Hej då. Hej då.